Man kan med hjälp av ekvationer lösa olika problemuppgifter. En strategi kan vara att man först läser sista meningen och gör ett antagande och sedan läser uppgiften och tecknar ekvationen. Jag ska visa med hjälp av några exempel. I en skola läste 40% av eleverna tyska, vilket motsvarade 124 elever. Hur många elever gick sammanlagt på skolan? Ja, vi börjar med att läsa sista meningen och gör ett antagande. Antag att x elever går på skolan. Sedan läser vi uppgiften och tecknar ekvationen. I en skola läste 40% och vi vet att 40%, det är bara till flytta kommatecknet två steg, så får vi det till 0,4. Och 40% av eleverna som gick på skolan, då är det 0,4 gånger x. Och det ska vara lika med 124 elever. Och nu blir det vanlig ekvationslösning. Vi dividerar med 0,4 på båda sidor. Och får då att x är lika med 310. Svar. Det gick 310 elever på skolan. Vi tar ett exempel till. En triangel med basen 12 cm har arean 48 kvadratcentimeter. Hur stor är höjden? Ja, vi läser sista meningen och gör ett antagande. Hur stor är höjden? Antag att höjden är x centimeter. Sedan ritar vi en figur eftersom det är en geometrisk uppgift där vi sätter ut basen 12 cm och höjden x. Arean får vi genom att ta basen gånger höjden dividerat på 2, och då vet vi att det då ska bli 48. Vi löser ekvationen. 12x dividerat på 2 gånger 2 är lika med 48 gånger 2. Vilket är att 12x kommer att vara lika med 96. Vi dividerar med 12 på båda sidor och får då att x kommer att vara lika med 8. Svar. Höjden är 8 cm. Vi tar ett sista exempel. Anders och Eskil samlar på frimärken. Anders har 4 gånger så många som Eskil. Sammanlagt har de 60 stycken. Hur många har var och en? Vi börjar med att läsa sista meningen. Hur många har var och en? Och vi gör ett antagande. Antag att Eskil har x stycken, och då vet vi att Anders har 4 x stycken. Sedan är det bara att teckna vår ekvation. X plus 4 x ska ju bli 60 bilder. Vi löser ekvationen. 5x är lika med 60. Vi dividerar med 5 på båda sidor och kommer få att x är lika med 12. Eskil kommer ha 12 stycken och Anders kommer då ha 4 gånger 12, vilket blir 48 stycken. Svar. Eskil har 12 stycken
och Anders har 48 stycken.